Hallå gubben! Hur kan det ha ont? Det där gör inte ont. Det går genisen. Hej gubben! Hej gubben, det går genisen. Välkomna till gubben gaming. Idag ska vi göra en genväg in i skolan. Oj, jag rullade. Där du... Ah! Riktigt! Bastian, Frank och mammas nya kille, vi tog genisen. Vad tyckte vi tar ändå? Kolla, jag har feedcam. Så var vi lika på film. Hur många som finns? Jag försöker prata med oss eller? Hej gubben, vi tog genisen. Jag filmar som minst. Jag fattar ingen. Jag fattar ingen. Det filmar ju fortfarande. Fan, det var det bästa. Så jag glömde två fejl. Hej gubben. Hej gubben. Kolla, där är den. Hej gubben. Ni kan skriva in det där telefonnumret. Telefonnummer gubben. Gubben, vi snurrar. Kan du kasta en telefon?